Vilken stjärna! Nu kommer det hända! Och superstar! Då drar vi igång Idol! Det här är min dröm. Alltså, det är min dröm på riktigt. Andas ut. Oj. Nej. Du kommer få ett ja av mig. Jag säger ja. Ja. Det blir ett ja för mig också. Idol. Ny säsong 28 augusti på TV4 Play och TV4.